oh, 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 hey, samhället är friden för oss, för Sverige i tiden, samhället är friden, oh, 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 oh. Låt mig få berätta mina tankar om en man. Han lever i Sverige, ett så kallat demokratiskt land. Han driver en särskild politik som går ut på vi och dom, dom och vi. Han gömmer sig bakom någon slags välfärdsmantel, men i själva verket leder han ett rasistiskt parti. Han pratar rätt mycket om att han vill hjälpa världens alla flyktingar, men inte här, nej, på plats. Va? Jag frågar mig hur? Konflikter, krig och diktatur i det. För oss, för Sverige i tiden, samhället är fri det. Oh, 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 samhället är fri det. För oss, för Sverige i tiden, samhället är fri det. Oh, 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 oh. Islamska regimer hatar, ratar, ratar, hatar. Om du bara lyssnar noga hör du det när han pratar. Lyssna, fatta, han ska inte vårat land ratta. Han säger ord utan innehåll. Forskningsstatistik, nej, han har ingen koll. Han värnar endast om de egna och sedan pratar han om assimilation. Han vill inte ta in någon mera, nej, det skulle bara bidra till mer segregation. Jag tror nog att snubben behöver en riktigt strikt mattelektion. För det är jag och många med mig som inte får ihop hans ekvation. Läs mellan raderna, jag läs mellan raderna. Valresultatet visade att 5,7% av rösterna gick till ett rasistiskt parti. Det innebar att det fick 20 mandat i riksdagen. Under åren 2010-2014 har partiet använt olika redskap för att förbättra Sverige. Bland annat järnrör. Samhället är vriden.